Hej! Hej! Filip! Ja. Hej Sandra! Hej Filip! Välkommen, du kan följa med mig. Du kan slå ner där så kommer ditt möte alldeles strax. Absolut, tack. Filip. Ja, tjena. Zlatan. Trevligt. Allt bra? Allt bra, hur då? Mycket bra. Och du har fått vänta länge? Nej, inte alls. Jag väntade inte att jag skulle få träffa dig så här face to face, men... Varför då? Allt är bra. Det är ju... Ja, just det. Zlatans produkt, ja. Ja. Tycker du om vitamin OL? Ja, det är gott. Okej. Okay. Hur många olika sorter har vi? Det är typ... Kan du något om vitamin OL? Ja. Vad? Nej, men att det är... Att... Nej, men att själva... Det är typ... Är det okej? Behöver du 2 minuter för att andas? Eller? Ja, nej, det är inte... Vilken är din favoritsmak då? Oj, det är faktiskt persika. Den är god. Okej. Okay. Vad heter den då? Okej, vi tar den. Ja. Berätta, varför tillhör du mitt lag? För att jag är en lagspelare. Jag, okay. Nej, men att jag liksom ställer alltid upp liksom, ifall någon behöver mig. Liksom, och att jag liksom, för att jag kan liksom bidra med att, med liksom att nå ut liksom till alla andra om själva frukten, vitamin väl. Jag är social inriktad. Jag tror att jag kan säga det här bra. Det är sånt vi söker. Vem är din favoritspelare? Du. Mycket bra, Filip. Nu är vi på rätt spår. Lycka till. Tack. Filip, ja? Jag ska göra mitt bästa att du får anställning. Tack. Bra, Filip. Mycket bra. Ha det bra, gubben. Ha det bra. Hej, hej. Hej. Du kan ta med dig formuläret. Yes. Känns det bra? Ja, tror det.